Där. Så pucken studsande. Ska på för Ronny Sundin. Finländarna har blivit stillastående och avvaktande. Peter Forsberg har pucken. Ja, hoppar hela vägen. Målet kan göra han, och så spelar han med mig. Han går hela vägen! Han gjorde det! Fan alltså! Det är grymt du! Kommer du ihåg bilderna vi såg från World Cup? När han fintar slagskottet ut keeper. Det tog en halv parfym. Men resultatet var en halv. Vem får assisten? Kolla här, bakom båten va? Titta och njut. Det var det. Oj, kul! Nej, jag tror jag har fått att hämta på sin egen mål. Tack så mycket! Förstår 2 gånger. Han har fortfarande pucken och framför målet står högt. Titta!